men du vet, i din axelbredd det är helt, helt okej. Okay. För mig är du, han är för lite för axlar, han är okej i armar. Men axlar, jag är för bred. Fast han har en högre så, men inte så bred. Jag får ju alldeles fel ställe. Syns inte lite att man har mera höger sida.